Om man bastar här igen sen. Det är sant. Jävlar. Ska vi basta sen? Ja, så det slutade med att vi satt och drack lite bira på hotellet istället. Och klockan 4 på natten så är det någon som får för sig att vi ska gå och basta. Och jag antar att det är Jonas som fick det. Och då gick vi ner och skulle basta. Och det slutade med att en vakt kom ner. Och sa att han skulle ringa polisen på oss. Ja, det tycker jag också. Nej, vad fan. Det är inte okej det här alltså. Nu ska vi till Dreamhack. Vi ska göra det här. Det här gör vi för barnens skull. Den här dagen. Anledningen till att vi är här på Dreamhack, vi har fått filma lite för er. Men så är det också att en sån grej. Att så, så att ibland så... Sjukt. Jag hamnar på guldbaggegalan. Så här. Vi ska spela på Dreamhack. Ja. Jag och Jonas ska uppträda på main stage. Kulan ska DJa, Jonas ska dansa. Och just det, och en annan sak jag vill tillägga. Förra gången jag var här, då fick han paj ansiktet. And his name is John Bensin. Om det händer någon till kommer jag döda någon. Dina vapen är fan handklassade. Nej, jag kommer döda någon om jag får paj ansiktet. Dina vapen är handklassade, brorsan. Prekär duft av... Duft. Du kan inte prata i det här. Det är prekär duft av urin här. Nej, mina vänner. Nu har vi... we have entered hell. Kolla, här sitter nördarna och bara myser. Här sitter de och spelar Fortnite. Jag vill vinna saker. Men jag vet inte vad man gör där någonstans. Åh! Jag vill... Åh! Vad mysigt. Hur mår du? Hej, rör mig inte grabbar. Med dina små tassar. Tack grabbar. Har jag varit sådär någon gång? Jag tror inte det. Handlar nog om uppfostran. Tänk att spåga på det. Ja, jävla snorungar alltså. Kan jag få jobba med? Tack så mycket mannen, jag väntar på det länge. Tjena. Jag hörde att du var grym på Fortnite. Ja, fy fan. Så att om du vill köa så kör vi i mitten där. Så varje gång någon går upp så hoppar man bara ett steg. Skitbra. Kul, han sitter här med de andra grabbarna och ska snart gå på scenen och gamma loss. Ja. Nice, nu är det first in row. Det är alltså halva grejen är bara att det handlar om så här positive reinforcement. Alltså man måste peppa sina kompisar. Nu är Kulan först i kön. Om vi hypar Kulan till mycket så att han tror att han kan vinna, då kan han vinna. Det är så. Ja. Kom igen nu Kulan! Nu står du brorsan! Wow! Värv upp sassarna nu för fan! Tror du Kulan kan vinna? Är Kulan bra för dig? Vadå, helt ärligt, det man måste göra för att få den här grejen är att få över 18 kills. Så 19 kills måste man få på. Det är ju du, det är helvete. Okej, de behöver alltså göra alltså kanske ja, men 5 gånger så bra ifrån sig som man någonsin har gjort på Fortnite. Ja. På scen, på en annan rigg, framför publik. Ja. Då har han chansen. Det kan hända, det är inte omöjligt. Nej, jag tror det. Nej, det är inte omöjligt. Du har det här, brorsan! Kom igen, gör det här nu! Gör det för Sverige! Jag är den bästa på Fortnite i hela det här landet. Nu ska han börja bygga. Kom nu lilla bunkboy. Fan, men jag är stolt ändå alltså. Bra Kula! Du gjorde det bra brorsan. Det var så nära, jag fick 17 styck där. Ja, jag vet, det var skitnära. Du fick, här är tröstpriset. Vilka tröstpris? Ja. På riktigt? Ja. Okej, nu ska jag få spela. Och antingen så är det typ en t-shirt eller så kan man vinna... Ett straff. Ja. Och det är att man blir utslängd från Dreamhack. Nej, men här. Någon av de här grejerna kan finnas. Målet är att Kulan ska fylla sin väska. Bara med Målet för ikväll är att jag ska hela min väska fylld med merch. Wow! Jesus! Yes. Den är ju riggad så att du ska vinna. Ja, jag tror det. Kolla nu då. Okej, du ska öppna den här. Det här kan bli jättekul. Eller jättesorgligt. Vad vann jag för något då? Jag fick en maskot. En maskot? Wow, tack så mycket. Wow, man hörde besvikelsen. Alltså, jag kunde stå säkert här borta och höra. Subscriba på RMMM. RMMM? Den här grabben har något att säga. Om du var statsminister och du fick
Alltså du fick ändra någonting. Alltså, du, exempelvis att det ska vara gratis godis till alla... Att ha sex. Att ha sex? Nej, det kan jag inte. Vad menas med att... Nu får du utveckla. Att allt godis ska vara gratis. Ja! Snäckt som fan alltså. Det tycker jag också. Hejdå! Ha det bra! Hejdå! Jag vill att han ska bli statsminister. Jag vill att han ska utveckla det svaret. Ja, jag med. Stefan Löfven ska gå ut och säga att ha sex. Egentligen vill jag inte att han ska utveckla det. Då har vi en mick här i handen och tänkte kolla vad vi kan hitta på med det här. Jag börjar få hjärtsvikt känner jag, för jag dricker för mycket Monster. Men vi ska kolla. Vad är ditt favoritspel? Är det något rätt och fel svar? Ja. Ska jag svara ärligt? Nej, svara rätt. Jag måste tänka. Movistar Planet. Har du fuskat? Ja. Nu är vi på väg in här till någon slags sov- eller gamingstation. Och det är här man antingen sover eller gamer. Folk sover ju faktiskt på sina platser här på Dreamhack också. Det här är egentligen, det här är ju vad Dreamhack is all about, så vill jag påstå. Här kan man se hur gamersna har slagit upp sina bås och är redo att gamea. Känner du lukten? Jag känner lukten. Beskriv lukten för de som inte varit där förut. Det luktar calamares som har legat alldeles för länge. Helt rätt beskrivning, Jonas. Här luktar det calamares som har legat för länge. Alldeles för länge. Nu tycker jag vi går intervjua några här och kolla vad de har för sig. Nu ska vi kolla den här fet... Det här är en riktigt jävla fet rigg. Tjena! Tjena, hur läget? Det är bra faktiskt. Ja, vad kul. Vi går runt och kollar lite feta gaming-riggar här. Och jag måste säga att det här är nog jävligt fin rigg. Du tycker om det? Ja. Starkt, mycket. Helt jävligt. Men man ser att det är mycket kärlek som har gått in i det här bygget. Tack. Så att den här snickaren hade nog inte kritiserat det här, ska jag säga. Nej, det hoppas jag inte. Absolut. Cheers. Om du får beskriva lukten här in på Dreamhack då, vad skulle du säga? Alltså det är ju en mix av typ alla lukter som man kan tänka sig. Ja, det är bra svar. Tack så mycket. Inga problem. Cheers. Du har en lite snabb fråga. Ja. Tror du att det händer att folk kollar på pornografi här på själva Drömhacket? Vad sa du? Tror att det är någon som kollar på pornografiskt material här på det här Drömhacket? Ingen aning, jag vill inte svara på den frågan. Det är fortfarande november. Det är sant. Det där var ett jävla bra svar. No Nut November. Mm. Have you been doing No Nut November perhaps? Yeah, but I failed ages ago. Well, I didn't complete it. I failed like second or third day. So you wanked your penis? Yeah, this is my dad as well. He's hearing all this. Whoa. Well, that's pretty disturbing. I will leave now. Bye. Ja, jag tänkte ställa lite viktiga frågor här till folk. Jag undrar exempelvis om den där killen där inne, han har haft ögonen på här hela kvällen. Och han kommer inte komma undan nu alltså, det kan jag säga. Nu ska ni få åka på en resa här. Vad sitter du och spelar för någonting? Oh, du spelar ju RuneScape eller? Nej, GTA. GTA? Alltså om du får välja mellan alltså en flickvän och GTA, vad väljer du? GTA. GTA? Rätt svar. Gurkish? Hallå, det här är assjukt. Den här grabben kom fram till oss och frågade varför vi inte var i vårt tält. Och då frågade vi vad det var för tält. Och det finns ju ett RMM-tält, eller berätta, in i micken. Alltså, ni har ett rum som ni kan käka typ så här chips och sånt i och sånt. Och jag har koden om ni vill komma in dit. Ja men alltså, jag har så här också press, jag har också ett rum. Så ni, om ni vi kan... Jag har ett chipsrum här och det är en kille som heter Gurkish som har koden. Jag har också Ja jävlar, ja. Storfräsaren vet du. Du måste hänga med Gurkish här. Här, ta den här och så gör något skönt. Passa på att promota nu alltså. Ja, gå in på min kanal, jag heter Gurkish. Den här grabben, han revolutionerar YouTube at the moment, okej? Okay? Han har 80 000 prenumeranter nu. Vi ska försöka få han till 100 000, okej? Okay? Ja. Det är planen. Ja, tack så jättemycket. Drop mic, nej. Okej, okay, så jag ska alltså ta er till ett rum. Ja. Ni har ascoolt, ni har massa lampor och sånt. Grejen är att vi har faktiskt letat efter det där rummet men inte kunnat hitta det. Så vi har tänkt så här, det fanns inget rum till oss. Jag visste inte ens att det fanns överhuvudtaget. Nej. Okej, Gurkan. Vem tycker du om mest, Einar eller oss? Einar, förlåt. Nej, nu vänder jag alltså. Yes. Tack, tack. Tack mycket. Grabbar. Ni hypar lite mycket tycker jag. Ja men alltså vad är neon eller neonljuset? Det såg coolt ut för då var det typ neon. Jag vet inte. Det känns som att du hallucinerade på något. Men kolla på här liksom. Det där är coolt. Ja. Jävlar, du får ju mycket visningar. What? Du får ju fan hur mycket visningar som helst. Jag vet. Och sen så där. Jag vet. Jimmy. Vad heter du kulan egentligen? Ja, det är mitt riktiga namn. Man kallas för William. Det kallas för William. Folktunga. Ja.
Nej. Det står i mitt pass. Och så står det The Bullet. Nej, men sluta. Ja, vi kommer möta dig. Nice. Ligget kommer nu. Och då tänkte vi att Gurka ska gå och möta honom. Det blir grymt alltså. Okej, nu ska vi då gå och möta... Vad heter han? Leo? Leo. Ja, Leo. Det är en gammal RMM-medlem. Är det? Mm. Ja, är det han? Ja. Undrar om jag kommer känna igen han. Jag kanske gör det. tjena, jag skulle möta upp dig med RMM. Är det så? Aha. Nej, det kan inte. Jo, alltså... Hur ska jag? Är det så? Ja, jag är Gurkis då. Gurkis? Ja. Okej, okay. Nej, jag skulle ta upp dig till deras lodge. Ja, men vad fan, har du tillgång till den? Ja då, jag har sån här kod och allt. Okej, okay, ja. Kom. Men har du inga biljetter eller någonting? Är det här kul att påhet eller? Jag har tagit mig på Gurkis. Åh, vart är det med mig? Fan, vad grejer du kollar på. Ja, det är klart. Det visste jag nu. Ja, det är bra innehåll alltså. Fortsätt med det där. Gillar vi. Ja, det är klart. Hur mår du, kille? Jag är lite nervös, säger jag. Så att det är lite mer att min röst är lite så här. Nej, men det blir nog bra. Alltså. Det blir bra. Men problemet är att jag är så jävla trött och bakis. Så att jag känner mig fan svag till att börja med. Oh, så ska man stå jävligt bra view här. Ja, mäktigt alltså. Ja, men det här blir grymt. Are you ready, man? Yes, I'm ready. I'm in the zone right now. This is me. This is my lifestyle. And I'm here to fuck this place up. Ska jag köra arm här? Gör det. Gå och låta man. Kolla, det här är grymt alltså. Vi har blivit bästa vän med Gurkish nu. Och han ska upp på scen med Jonas. Ungefär 10 minuter in så kommer han stå och flossa lite. Köra lite armhävningar. Såna grejer. Det här blir ju hur jävla bra som helst. Oof. Oh, det där är en... Uff, jag lökar så mycket. Ja, men det är ju bara plus. Vi är på DH, eller? Är du nervös, Gurkish? Ja. Vi gör det tillsammans, okej? Okay? Ja, jag är nervös. Gullig. Tack så mycket. Put your hands up for what you can! Everybody, please welcome our friend up on stage, Gurkish! Gurkish, go show your dance moves for the people. Oh, look at that guy. Holy shit. Thank you. Oh, jag är svettig alltså. Det var sista. Det var nice. Det var, jag hade en liten klunga som supportade oss som fan. De stod hela tiden bara. Ja, det är mäktigt. Ja, nice. Gott. Do it for the vibe. Härligt. Och vi slog oss ner här. Vi har filmat en jävla massa på Dreamhack. Vi kommer nog filma ännu mer efter det här, tror jag. Nuttjakt, va? Nuttjakt, ja. Ja, det är fan jävligt spännande. Alltså. Oh, jag tror det kommer bli alltså, extremt mycket träffar. Alltså. Den 3 december så mår vi bara sämre. En går till tomten och en går till mannen bakom Halloween. Skål. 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 Just det, den är ganska god. Nu ska vi då... jag kan ta det efteråt. Nu ska vi då gamea, grabbar. Det som hände när jag gick på Dreamhack, det var att man gick till en mack och raidade. Alltså man gick in där och låtsades som att det var World of Warcraft och tog åt sig allt vad man kunde hitta. Liksom. Och det var jag med om. Jag står för det idag. Men det var kanske 300 personer som sprang in. Dreamhack är en väldigt spöklig plats. Och på en spöklig plats då finns det mycket nutt. Så vi ska ge oss in i nuttjakt. Jag tänkte alltså gå runt på Dreamhack och kolla nutt. Det här kan bli antingen väldigt, väldigt läskigt och äckligt. Eller så blir det en härlig upplevelse. Det har jag ingen aning om. Jag tror att det kommer bli väldigt äckligt faktiskt. Men vi kollar. Tjena, Kula. Tjena. Hur är läget? Det är bra. Det är bra. Ja, lite sådär. Min dator, den står att den brinner här, men den gör den inte. Det står att den brinner, sa du? Ja, den står att den är lite varm här. 100 grader här. Åh, jävlar. Vet du vad det här är för något? Nej. Om vi gör så här, vet du vad det här är för något?
Ja, blue light. Lys inte det på hans grejer. Ska du alltså lysa på mina grejer? Vi har, om ni kollar på Iron Man förut så är det så att jag har vi, sett. Ja, du har sett. Ja, du vet vad det här handlar om. Ja, har jag alltså tillstånd att köpa dina grejer? Du är säker? Jajamän. Det är säker det. Han visar konfident. Då kör vi. Redo? Jajamän. 1, 2, nutt. Oj. Rent. Det är inte så mer nuttat här faktiskt. Nej, jag vill påstå att det är skärmen. Oj. Hur kan det ha kommit sig? Ja, hur kan det ha kommit sig? Det är jobbigt ibland. Ibland har man väntat för länge. Man sitter hemma och så bara, fan, vad är tjejen då? Finns det snuskare än dig? Det kan du i alla fall, det kan du ta med dig. Ja, det känns bra. Tjena. Tjena boys, hur läget? Är det ni? Tjena. Det är vi. Vet du vad det här är för någonting? En ficklampa. Om jag sätter på den här, vet du vad det är för något? Det är en kumjagare. Ja, det är en kumjagare. Det var en jävligt bra beskrivning alltså. Det är en kumdetektor 2000. Får jag tillstånd av att lysa av lite här och kolla så jag området? Ja, visst. Ja, då kör vi. Ja. Det är bra, snö. Nej, där har vi. Men det är svett från så här. Ja, det är svett. Du är clean, brorsan. Runkar du inte eller runkar du bara inte vid den här PC:n? Nej, inte här alltså. Jag såg Jonsson, han gled precis förbi. Och det enda jag hörde var bara, nu kör vi grabbar. Så jag vet inte var han är på väg. Vad är han på solen? Jag vet vad det är. Han snackade om att, han frågade hur många människor behöver vi dra ihop för att kunna dra en Statoil Red? Nej. Jo. Vad, ska jag köra en solo raid? Jag sa 40 man, så att vi får se. Vi återkopplar med det helt. Jag tror om man skulle filma mitt tangent på, då skulle det nog vara hur mycket mat som helst. Men det är det som är... Det är bara väldigt äckligt, Jonas. Det mest vetenskapliga skulle... Och ni märkte inte ens något. Vi märkte något. Vad tog du vägen? Det var gurkis. Nej, det var... Tjena. Jag blev för gammal för sådana här spel. Jo, fan. Jag kan bara spela... Jag vill ha 2D. Vad gör du, Jonas? Nej, sitta och träffa några sköna gubbar. Jag har ju hittat DR-känslan. Sätter mig ner här, snackar lite, bara... Slägga lite spel med boysen liksom. Vad gör ni för något då? Vad vi gör? Ja. Ja, vi håller på med YouTube. Jaha, fan. Ja. Kul för er. Det var kul att träffas. Ja, ha det bra. Ha det gött, tja. Städning. Nej. Aldrig. Nej. Varför luktar det klor i det här rummet? Det är... Ja, det gör det. Det är konstigt alltså. Ja. Så där, nu är vi på väg här mot tåget. Nu drar showen vidare. Ja, showen drar vidare. Vi dras till Stockholm, men showen fortsätter. Ja, tack så mycket för att ni har kollat och glöm inte att prenumerera på RMN. Ja, och ge oss en like om ni tycker att vi förtjänar det. Ja, verkligen. Om ni tyckte så okej, den här videon var bra. Exakt. Ge oss en like då. Jag kollade ändå på den och tänkte så här, men fan, det här kan jag kolla på liksom. Ja. Då trycker du på like. Exakt. Annars skiter det. Hej då. Han är torr och bär bara märkeskläder.